Men jag är rädd för allt faktiskt. Jag är rädd för dö. Jag är rädd för mycket. Jag badar inte för att jag liksom inte har någon direkt tro på min simning. Och så här på östkusten, sötvatten, inte en chans. Jag har en otrolig skräck för gäddor. Ja, jag är vuxen. Det är alltså, jag kanske har någon här inne. Alltså, jag är livrädd. Jag badar inte. Och folk bara, de är lika rädda för dig som du är för dem. Nej, det är de absolut inte. Det är 10 gäddattacker per år. Jag har aldrig hört någon som har bitit en gädda. Nej, men alltså, när jag var liten, det var här i skräcken började, tror jag. Då var det, skulle jag morgonbada med mina morföräldrar i Norrtälje. Gå förbi morgontidningen så. Jaha, 2 ambulanser. Vad står det här? Man fick penaget avbitet av gädda. Nu är det gubbe, vart ute och morgondoppat. Och bara, kuken, borta. Det är aldrig någon som tror mig när jag säger det här. En gädda kan inte bita av en gubbsnopp. Ett gäddhuvud är så här stort. En gubbsnopp är så lite. Jag kan bita av en gubbsnopp. Med läpparna.